Och välkommen till min kanal. I dagens video så tänkte jag gå igenom Starlink. Hur det funkar för mig och hur man gör med den och vad det innebär och vad det kostar och saker som man bör tänka på och veta om Starlink. Disken är fäst i den hemmagjorda spoilern och sen drar jag kablaget på baksidan av hytten. Men eftersom hytten måste kunna tiltas framåt för service så är det viktigt att man drar kabeln hela vägen in till gångjärnet och hela vägen bak så att man inte klämmer kabeln. Så jag drar den på utsidan genom isoleringen så att den kommer in på insidan. Tack vare att jag har den dubbla väggen så är det väldigt lätt att bara fortsätta att dra kabeln hela vägen upp under taket har jag valt att lägga den då. Så att följer öppningen i taket som är tom och så sen så hela vägen fram till utrymmet ovanför skärmen som är en enda stor härva av kabel spaghetti. Men den är bra att ha för det är ju min, jag gömmer alla kabelhärvar där och den behöver jag sällan eller aldrig öppna. Så att när jag har dragit alltihopa så har jag väl använt den, det kan vara 8-10 meter kanske. Och då har du resterande kabellängd har jag rullat upp i en härva bara. För det är ju 30 meter kabel som ingår när man köper kittet. Och den går inte att kapa utan du måste använda hela längden. Så från den kabelhärvan så går den in i nätaggregatet. Sen från nätaggregatet så går det vidare in till routern. Routern är en liten smidig variant som inte tar mycket plats alls. Men jag har valt att dra kabel från den in till. Så uppkopplingen är lätt. Det är bara att se till att koppla in alltihop och sen så funkar det. Det har inte varit några som helst konstigheter. Det man ska tänka på är att den behöver frisikt. Så vid ett par tillfällen så har jag parkerat dumt under träd. Och då har du en. Du har fortfarande tillgång till internet men nu blir hackigt och opolitligt. På samma sätt kan du inte parkera under ett tak eller en bro eller någonting för du behöver frisikt uppåt. Däremot så är den inte känslig för väderfenomen så att om det är ösregn eller molnigt eller dimma eller så vidare det funkar precis lika bra. Och jag har hittills jag har inte haft någon som helst problem med det. Det har varit funkat otroligt bra och jag är otroligt tacksam för att det finns den här möjligheten. Jag tänkte att jag skulle gå igenom vad Starlink är. Hur det började så att säga. För det är inte så många som har koll på det tror jag. Så att 2015 så började Elon prata om den här idén och sen så var det mycket då byråkratiskt och även tekniskt bygga upp hela systemet. Så den första uppskjutningen var i maj 2019 och då skjuter de upp 56 satelliter i varje uppskjutning och det byggs ju på då med ett nät över hela jorden och det här nätet blir tätare och tätare. Och i början så var det väldigt få satelliter och det gick mest över ekvatorn. De bygger på högre och högre upp mot norr och syd. Vid tidpunkten när jag la min beställning så var det ju betydligt färre satelliter uppskjutna. Och till exempel så hade du inte täckning mer än i södra delen av Sverige. Och det är också därför som jag la beställningen med en, det jag kallar för min serviceadress var nere i Malmö medan leveransadressen var då i Småland. Det gör att när det var så få satelliter uppskjutna så har du tiltfunktionen var viktig för du behöver ju tilta den för att nå
satelliterna så att säga. Får dem i rätt riktning. Men ju mer satelliter de skjuter upp och desto tätare som de skjuter upp det, desto mindre behov blir det av att behöva tilta satelliten. Och framförallt nu när det är så tätt så kan du ha den helt vertikalt monterad och fastmonterad. Och det är det som gjorde att jag visste om att det här skulle ske. Så det var det som gjorde att jag vågade kapa av benet på mitt fäste. Så jag stelopererade min tiltbara satellit. Och det var gjorde, det funkar ju inte då när jag var så långt norrut, men när jag kommer ner i Europa och när jag har fått fler satelliter så funkar det alldeles utmärkt. När du beställer satellit för husbilar idag så får du då en platt modul, enhet som man monterar fast på husbilen och den pekar rakt uppåt och den behöver inte tiltas. Så att idag så är det en helt annan mängd satelliter som den jobbar mot. Och det som blir väldigt intressant framöver här är ju att antalet kunder som använder Starlink ökar jättesnabbt. Men det gör också antalet satelliter. Så frågan är vad som hinner före. Kommer Starlink att bli snabbare och snabbare med tiden? Eller kommer det för att man får fler satelliter? Eller kommer det att bli långsammare och långsammare för att det är så många kunder som börjar använda det? Det är någonting, jag har inte hittat något svar på det, utan det får man vänta och se. När du vill beställa Starlink så går du in på starlink.com och nu så har du betydligt fler valmöjligheter än vad jag hade när jag valde det. Du har bostad och det var den som jag valde. Och när jag valde den så kunde man inte flytta på den heller. Utan jag väntade på det de kallar för roaming. Och det gör det att du kan alltså flytta den från hemadressen till sommarstugeadressen eller olika ställen. Så att du går in på hemsidan och bara skriver in en ny serviceadress. Och det funkade bra under tiden jag var i Sverige. Men sen när jag kom ner söderut och tiden ändrades så var det automatiskt. Så det behöver inte jag tänka på längre. Men efter det så har du också kommit till fler alternativ. Så dels har du Starlink for Business som är en kraftfullare satellitmottagare med högre kapacitet och lägre svarstider. Så det är någonting som är ett system som är gjort för företagsmässigt. Sen har du den som jag har, eller den som har kommit nu, och det är Starlink för husbilar. Då har du en möjlighet att ta med dig den och sätta den då antingen på fot här nere eller att du sätter den fastmonterad på husbilen. Sen finns det maritim och då är det ytterligare ett annat system. Och då har du ett system med dubbla Starlinks för att få den att bli stabil i uppkopplingen när båt gungar. Så då har de dubbla system för att ha en bättre säkerhet. Så den har kommit och sen också har de börjat prata om att sätta Starlink som de fäller in i kommersiella flygplan. Så att om inte allt för lång framtid här så kommer, när man är ute och flyger, så har du höghastighetsinternet även i flygplanet. Så det händer mycket på den sidan och det är värt att hålla sig uppdaterad på vad som är på gång. Hur fungerar då Starlink? Starlink ligger betydligt närmare jorden. Då har du det första skalet de har satt upp nu ligger på 550 kilometer. Och det är ju då betydligt närmare än vad de geostationära satelliterna ligger på. Så det som
Fördelen med det är att när det ligger så pass nära så får du en väldigt kort fördröjning. Så att man har alltså mellan 20 och 40 millisekunder i fördröjning jämfört med de geostationära signalerna som behöver färdas en så mycket längre sträcka. Så Starlink är betydligt snabbare och nackdelen med det är ju givetvis då att eftersom den täcker en så liten del av jorden så behöver de många satelliter för att täcka hela jorden. Så att den första skalet som de håller på med nu är 3400 satelliter. Sen när det här är fullt så kommer de lägga två yttre lager. Så sammanlagt kommer det vara tre skal på olika avstånd med olika syften. Och de andra skalorna som ligger längre ut har en betydligt större träffyta på jorden. Så att det här är bara första steget i Starlinks utveckling. Satelliterna i sig själv är när de skickas upp så har de en ser ut som en sån här PS-dispenser, en godis man hade. Du tar alltså och skickar ut satelliterna i rymden. Om man då ska titta på hur appen ser ut så är det här det första som mäter den. Du är online och du har synlighet, intervall och hastighet. Om vi börjar med hastighetstesten som många är intresserade av. Så just nu så ligger den på ungefär 200 megabit med 47 millisekunders fördröjning. Och det är mitt på dagen nu så det är mycket folk som använder den. Så att den här brukar ligga högre. Den kan ligga mellan 200 och 300 megabit och latency är mellan 20 och 50 millisekunder. Sen nästa steg är jag har intervall och det är en möjlighet att gå runt med telefonen och se om man har punkter i huset eller lägenheten som har dålig täckning. Men med mina 15 kvadratmeter så har jag inget problem med täckningen. Så det behövs inte. Sen har du en som är väldigt värdefull och det är synlighet. Det man gör det är att man går ut och ställer sig där Starlinken ska stå. Och sen så använder du mobilens kamera för att titta upp i himlen. Och sen så snurrar du runt den fram och tillbaka enligt instruktionerna som finns. Och då bygger den upp täckningen för där du står för att se om du har träd eller byggnader eller någonting som står i vägen. Och där jag står nu så har jag en perfekt utsikt. Jag har ingenting i vägen överhuvudtaget. För du har en helt ren himmel som den tittar mot. Sen har du statistik där det visar om man haft strömavbrott och hur det ser ut, eller strömavbrott men avbrott i mottagningen. Och du har en väldigt massa information som man kan få med genomströmningshastigheter och latenser och alltihopa. Du ser att det varierar över tid. Efter det så har du nätverk, alla enheter som är inkopplade på min. Och då har jag, jag har tre och sen så har jag delat ut det till tre andra här på campingplatsen. Så tre stycken grannar och vänner som jag har lärt känna, de kan använda det också. Det är så god mottagning så att jag har mer än vad jag behöver. Inställningar. Där har du då givetvis hur du konfigurerar den. Men sen har du då något som är intressant och det är möjligheten att smälta snö. Så att om du har Starlink uppe i norra Sverige, eller i Sverige uttaget med snö. Så har du en automatisk
funktion som känner av temperaturen om den har snö på sig. Och eftersom den är kopplad mot 230 så skickar den, den värmer upp själva parabolen i sig själv. Så att när du då har snö som täcker den, så då smälter den ner snön så att du får fri tillgång, fri sikt igen. Så det är en intressant automatisk funktion. Så det är själva appen.